Det här är ju den första workshopen som vi gör på det här sättet gällande teknik och idrott. Jag tror att de flesta känner igen mig. Jag heter Peter Mattsson och är chef för verksamhetsområdet elitidrott på Riksidrottsförbundet. Och vi gör den här workshopen tillsammans med de andra två aktörerna som finns på den här första sliden, nämligen KTH och RISE. KTH tror jag de flesta känner till som ett universitet, väldigt mycket kopplat till teknik och teknisk utveckling. Och ibland, glädjande nog, också till idrott. Och sen RISE som är ett svenskt forskningsinstitut som oftast, Anders och Thomas, ni får hjälpa mig om jag säger något fel, men som oftast verkar just i det där gränslandet mellan forskning och tillämpning och kanske också innovation och företagsutveckling. Så att det här har blivit en spännande konstellation oss tre emellan och den tänkte vi att vi skulle använda oss av då under 2 timmar framåt idag och sen också förhoppningsvis fortsättningen framåt. Jag kommer alldeles strax att lämna över till Gunnar ifrån KTH som ska få presentera sig och säga några ord ifrån KTHs håll. Därefter så ska vi få lyssna på ett antal forskarpresentationer. Och det kommer att vara snabba ryck under de här 2 timmarna, för att 2 timmar är ju ganska kort tid. Och vi hoppas på att både då kunna få lite inspiration ifrån de här presentationerna som kommer att göras under den första timmen. Sen så hinner vi med en liten paus innan vi går in på idrottens bidrag. Och där har vi en par stycken specialidrottsförbund som Håkan som live ska få berätta om orienteringens arbete. Katarina som vi har en inspelad liten filmsnutt med och Jonny som jag hoppas och tror finns med i mötet. Och därefter så ska vi då genomföra en workshop i några diskussionsrum som jag kommer att dela in här under mötets gång. Men jag lämnar över till dig Gunnar, varsågod. Tack så mycket Peter. Jag heter Gunnar Karlsson och jag har som ett av mina uppdrag att koordinera KTHs verksamhet inom tillämpningsområdet idrott. Vi har ju sedan flera år tillbaka ett nära samarbete med Riksidrottsförbundet i någonting som kallas Riksidrottsuniversitetet, där KTH är en part. Under våren så ansökte vi om förlängning av det och det har blivit beviljat, så vi kommer fortsätta jobba ihop på utbildningssidan, där era elitidrottare från Riksidrottsförbundet kan få en utbildning på KTH samtidigt. Det vi gör nu är att vi försöker också hitta överlapp mellan den teknikvetenskapliga och samhällsvetenskapliga forskningen som sker på KTH mot tillämpningsområdet idrott. Vi tänker oss från KTHs sida att det är 3 områden där vi kan bidra. Det är till utrustning naturligtvis, alltifrån hållfasthetslära till flödesmekanik och liknande, flöden av luft och vind runt både tävlande och deras utrustning. Vi har träningen, som ni kommer att höra också om idag, där vi kan hjälpa till med mätning och analys av mätningar för att förbättra träning och prestation. Och sedan det tredje som inte kommer att belysas idag men som är intressant också, det är ju själva evenemangen där teknik kan komma in på olika sätt för att göra det intressantare, lättare att förfölja för en publik. För idrott utan publik är inte lika intressant som när det finns en publik med. Så vi ser fram emot också den avslutande timman här idag då vi ska höra om problemformuleringar från idrottsområdet och se om vi kan hitta matchande forskare på KTH som är villiga att diskutera vidare sådana frågeställningar. Men vi börjar idag med 4 stycken föredrag från mina kollegor på KTH. De har korta föredrag, 10 minuter vardera. Och vi har tid för några enstaka frågor efter också. Så att räck upp handen om ni vill ställa en fråga efteråt. Det finns en liten funktion i Teams om ni letar efter den så kommer ni hitta det. Vi börjar med Leini Gutierrez-Farevik. Varsågod Leini. Tack så mycket. Jag ska utmana teknik idag och se om jag kan byta enheter mitt i alltihopa. Vi får se.
Jag är bara halv optimistisk egentligen. Vi är spända av förväntan, nej, nej. Ja, vi får se. Teams inte heller. Jag är nog mörk person i grunden, tror jag. Okej, okay. Så ja, Leini Gutierrez-Farvik heter jag. Jag hoppas ni ser min slideshow där. Ja, jag är professor i biomekanik, så ja, den delen jag är intresserad i är människans rörelser. Så jag har drivit ett labb här, vi har en bra infrastruktur, vi mäter, analyserar människans rörelser, så har vi olika sätt att försöka ju även förbättra liksom en hands människans rörelse. Här är vår grupp, vi har ett gäng doktorander och postdockar. Så den delen jag visar idag är ju, det är inte bara mig, det är ju en massa andra duktiga medarbetare. Så till exempel measuring movement har vi. Här är liksom bilder från vår infrastruktur. Vi har ett 3D-rörelselabb med kraftplattor och det gör att vi kan mäta väldigt noggrant människans rörelse, hur man belastar golvet, vilka vi kan ju räkna ut vad det blir för muskelkrafter etc. etc. In i kroppen. Och sen har vi massa modeller också. Vi bygger mycket på det, analyser och simuleringar av vad som kan hända. Här är ju min kollega Roli som demonstrerar även att vi har liksom möjlighet för någon slags biofeedback i realtid. Så ja, så det som vi kan göra i labbet är ju mäta muskelspänning och 3D-ultraljud och sådär. Sen har vi en del system som är ju portabla så att säga. Vi kan ha dem in i labbet eller ute. Till exempel EMG, IMU, sådana här tröghetssensorer kan ju gå ut i fältet också. Kan mäta liksom trycket in i fotsulan för att veta ja, hur det ser ut. Och sen även metabolisk kost. Vi har mask som mäter syresupptagning. Och det säger ju mycket om hur många kalorier man bränner till exempel. Och sen har vi senaste månaderna gått även in i ett metoder för att mäta rörelse utan någon utrustning överhuvudtaget. Det vill säga med en iPad. Och vi får se om min utrustning är med mig då. Så här var ett exempel av labbaserad. Här var en projekt, en doktorand som avslutade förra året. Vi skulle ju testa den här koncept av en yo-yo, så det är ju en sån här svänghjul där under. Så vi gjorde det här i labbet och sen vi blandade det med simuleringar för att mäta det här svänghjul. Konceptet var att man skulle kunna skicka upp den till rymdstationen. Så en svänghjul är ju bra för att det finns ju ingen vikt i rymden, men vi har fortfarande en massa, så vi har fortfarande tröghet. Så ja, vi gjorde experiment i labbet och så simuleringar av hur det skulle kunna se ut i viktlöshet till exempel. Och sen får vi se om min iPad-projekt som vi nu börjat här. Den är också sponsrad av Digital Futures. Vi ska se om vi kan mäta rörelse utan någonting alls. Det vill säga bara en iPhone 12 eller en iPad Pro. Det ligger nyare iOS-enheter, men det tycker inte jag är något speciellt dyrt liksom. Och de har ju LIDAR-sensorer som en sån där strobe. Så den mäter så att säga en topologi av allt i synfältet i realtid. Och sen Apple har ju en sån inbyggd modell som hittar en person. Så vi får se om jag lyckas nu. Jag ska sluta dela här och så försöka dela på en andra. Spännande. Jag flaggar för att det här kan också gå åt pipan. Share screen. Det här är spännande. Ja, titta. Ja. Okej. Okay. Tur att man är lite tekniknörd ändå. Okej, okay, så här står jag, håller i min iPad och vi får se om det här går. Ser ni mig? Okej. Okay. Så här gör det här LIDAR-sensor. Ni såg den, hoppas jag. Ja då. Ja, det gjorde vi. Så, ja. Det blir lite märkligt i och för sig. Men så här blir min jag vet inte varför jag snurrar upp och ner. Det är något som är skumt där. Men det här är bara med en iPad och jag har inget speciellt kläder. Jag har en hoodie och jeans på mig liksom. Okej, nu byter vi tillbaks.
Det gick bra. Ser ni min PowerPoint igen? Ja, det gör vi. Okej, så vi har en spurt och vi kör ju valideringsdata nu. Som ni såg så man får ju ut från AR-kit en sån här avatar som är ganska häftig. Den mäter ju inte helt perfekt. Om vi säger att vår 3D-lab är ju blå, det är ju sanningen så att säga, guldstandard. iPaden, rå iPaden är ju det här röd. Det är inte helt perfekt, men det är inte helt tokigt heller. Så nu har vi vi testar ju för fullt i denna vecka och nästa vecka med en valideringsförsök. Och vi har ju börjat träna med lite maskininlärning efteråt. Jag ska inte gå in i djupet men på den här höger bilden, det här är ju höft och knä böjning. Svart är sanning så att säga. Blå är otränad iPad och orange är tränad iPad. Så jag tycker det är ganska lovande. Det verkar ligga något i det här. Så vi tror vi kan träna det här att kunna vara i alla fall ganska valid. Och sen mycket av det vi gör är ju även att kunna ha sådana här wearable sensorer, bärbara sensorer som sagt funkar in i labb men även ute i fältet. Och det vi gör med dem är just vårt grupp är intresserad i sådana här assistiv exoskelett som hjälper ju kör in en extra torque, liksom ett moment för någon som är lite svag. Men alltså överhuvudtaget det kan föröka ens rörelseförmåga. Så med olika wearable sensorer, det är olika projekt utan att gå in för mycket djup här. Det här doktorand som disputerar snart håller på med vissa sensorer. Det här röda ben, i nästa steg ska det gå upp för en ramp. Så hon kan ju förutse redan en halv sekund innan att det här röda benet är på väg upp för en ramp. Det vill säga här. Vilket är ganska häftigt. Så man kan liksom med wearable sensorer, man kan känna av det här proprioception eller anticipation. Så att känna av vad man tänker göra. Så det är ganska häftigt. Lite samma sak här. Olika sensorer. Men från det här baserat på lårets rörelse så kan vi liksom predikta vad kommer hända efter den här linjen här. Så får se någon av de här orange verkar vara sanning och det här gröna är vår prediction. Så det är ganska häftigt. Vi kan predikta här var bara 200 millisekunder i framtiden. Men det är lite coolt. Jag ska inte gå in för mycket i djupet. Men vi även försöker ju använda de här sensorer för att känna av hur mycket man spänner musklerna. Och hur mycket liksom, torque, hur mycket det blir ju... Ja, hur mycket ledmoment det blir ju på lederna. Så det vill säga att man borde kunna känna av hur mycket kraft i musklerna och hur mycket moment det blir ju även ute i fältet. Med bara wearable sensorer. Vi gör massa analyser på det också. Vi har ju liksom, vi tycker det vore kul att kunna ta in en person, mäta hur stark den är, hur lång den är, om vänster ben är längre än höger ben etc. Och kunna köra allt i liksom en predictive simulation. Och sånt här är ju ganska vanligt i idrott också. Vi är inte fokuserade på idrott idag. Men ja. Så det här är liksom en helt syntetisk rörelse som går ut på en simulering. Och vi kan ändra, göra någon muskel starkare eller svagare. Och vi kan simulera i så fall hur gånger i det här fallet kan ändras. Och sen har vi även liksom... Min kollega Roli fokuserar även på vävnader, framförallt muskel. Muskel både vävnad som struktur, alltså passiva strukturer och sen den neurologiska signalering. Så hon blandade ihop ultraljud med en sån där högdensitets EMG för att kunna få en bättre bild över hur passiva egenskaper, neurologisk signalering kopplas ihop med vad ska jag säga, prestation eller den rörelsen som man presterar. Och sen gör vi även modeller för att mäta syreupptagning, alltså hur effektiv en rörelsemönster är från lite rörelsedata och simulering. Och just den här doktoranden har ganska tydlig fokus. Han vill ta fram ett fortledes exoskelett som gör det enklare att gå eller små jogga. Det vill säga minskar energiåtgången för rörelser. För behöver inte vara för liksom patientgrupper, det kan vara för... Hans idé var liksom att äldre personer kan... gå i fjällen. Och sen har jag varit lite inne i ett projekt med Tony Arndt på GH. Så vi har gjort ett uppdragsprojekt för World Athletics som ni säkert läst om i DN. Tony är i DN hela tiden och det är ju kul.
och radio och allt möjligt. Så vi testar de här superscore, Nike superscore och alla andra superscore med här kolfiber för att mäta vad det är som gör att man springer fortare i dem, för det gör man. Så det är ganska häftigt. Vi kan inte dela för mycket resultat, men det är häftigt och roligt. Okej, okay. Ja, och sen ja, vi är intresserade i enhancing devices, det vill säga assistive, alltså devices, ja, prylar som gör att man kan gå enklare, eller röra sig enklare, eller springa enklare. Och det var det för mig. Tack så mycket, Lainey. Några frågor till Lainey? Superintressant. Thomas från Rice. Varför fokuserar ni på just den typen av use case? För den typen av vad, sa du? Use case. Jag hörde inte frågan. Varför fokuserar ni på den typen av use case? Menar du gång eller vad? Alltså assisterande teknologi. För att vår huvudområde här är ju gång- och rörelseförmåga hos personer som har någon slags funktionsnedsättning. Mm. Men ja, det är ganska mycket av vår, eller nästan alla vår finansiering kommer från sådana projekt. Fråga här om de här sensorerna är vattentäta. Ja. Det är de, så att det man kan simma i dem. Det finns andra som man kan simma i, men de här tål svett och sånt. Ja, men det finns annat på marknaden då. Ja, det finns sådant som man kan simma i. Ja, jättebra. Mm. Ytterligare någon fråga, annars så tackar vi Lainey för det här. Tack så mycket. Då är nästa talare Micke Svarén som har tillhör både Dalarnas högskolan Dalarna och KTH och driver labbet SUMS i Dalarna. Varsågod Micke. Ja, tack. En kontrollfråga om skärmen syns. Ja, det gör den. Ja, strålande. Ja, Mikael Svarén heter jag. Jag sitter som forskare uppe i Falun på Högskolan Dalarna med en koppling då till KTH sedan många år tillbaka. Och orsaken till så att placeringen uppe i Falun är att det finns sedan ett antal år tillbaka ett forskningsinitiativ mellan KTH och Högskolan Dalarna som kallas för SUMS, då, Swedish Unit for Metrology Sports. Där även det finns liksom etablerade samarbete med bland annat Vintersportcentrum uppe i Östersund. Man jobbar även med projekt tillsammans med Chalmers och med Blekinge Tekniska Högskola och GH och sånt där. För att liksom bredda själva nätverket kring och samarbetet kring idrott och idrottsforskning. Så att det inte blir så många olika stuprör då. Och syftet med SUMS är att egentligen kunna vara lite snabbare på bollen när det gäller frågor från idrotten. Där man kan använda vetenskapliga metoder för att liksom komma fram till någonting. Och sen så kan man även då ha ett parallellt akademiskt spår i det här. Så nu blir det en kavalkad av olika projekt som vi har liksom tuggat igenom de senaste 2 åren. Så ett litet axplock av olika saker. Den ena pågående just nu med Crespos forskningsgrupp på KTH, där vi håller på att ta fram en trådlös laktat- och glukosmätare där vi mäter laktat och glukos i svett. Och sen så får man den i realtid om man samplar ungefär en gång i sekunden. Så där har vi kört tester uppe i Falun i höstas och sen kör vi nya tester med en ny sensor som vi packat ner lite mindre och där vi då mäter laktat och glukos parallellt så att man slipper ha 2 olika sensorer. Så det är ett av de pågående projekten. Sen jobbar vi med positioneringssystem och försöker använda maskininlärning för att titta på exempelvis lagidrotter för att kunna göra individualiserade drills eller analyser eller träningsupplägg eller hur man ska testa olika saker. Ska backar och forwards göra samma typer av övningar? Ska 2 backar som har olika spelsätt och olika uppgifter göra samma typer av övningar eller testa, i hockeyns fall, testa skenor på samma sätt. Så då kan vi kategorisera olika övningar eller olika action som man säger så på isen. Och sen så kan vi med lite maskininlärning generera de här, det är spelare A och spelare B i det här exemplet. Där man då får en 30 sekunders typiskt byte för spelare A och spelare B. Sen tittar man då på hur spelare A och spelare B rör sig på isen under en SHL-match så har de skilda olika karaktärer då.
Och då är frågan, ska de träna likadant? Ska de ha samma typer av slip eller skål på sina skenor och så vidare? Så det kan vi jobba med, och då kan man ju applicera det på andra idrotter. Basket eller handboll och fotboll och så vidare. Allt det vi kan samla in positionsdata då. Slag mot huvudet är ett pågående projekt och har varit en stor fråga inom KTH under många år. Nu har vi jobbat mycket med hockey, men även samlat in data på lite andra idrotter. Där vi använder monitorerat tandskydd och mäter hur mycket slag huvudet får via sensorer i tandskydd. Det är det bästa sättet idag att ute i fält faktiskt mäta våldet mot huvudet. Mycket bättre än sensorer i hjälmar då, till exempel. Och vi kan överföra den här datan, och sen så kan vi då även testa hjälmar. I det här fallet är det hockeyhjälmar, olika typer av material i visir, i hakskydd och sådana saker som framförallt Madeleine Fasad ute på KTH Flemingsberg har jobbat mycket med de senaste åren. En annan stor sak som vi har drivit, kan man säga, det är att försöka få sensordata i realtid upp i molnet och ha en, det kallas för agil backend, och det är egentligen att vi kan samla data och sen kan vi plocka ut datan lite beroende på vad det är för data, men all data blir synkad upp i molnet. Vi kan göra beräkningsmodeller i molnet och sen snabbt skicka ner det i realtid då till användaren så att man kan få sin feedback. Och då kan vi använda olika typer av sensorer. Vi kan använda eSIM i sensorerna. Och sen kan man då få sin feedback egentligen i en app eller i en smartwatch eller vad man nu har då, till handa. Så här blir det också lite liksom speed dating exempel kan man säga då. Börja med Kanot, där vi gjorde en app där vi kan få feedback på om det är att du ska hålla en viss paddelfrekvens, så kan du få feedback, en ljud då, som säger om du är över eller lägre. Du kan få ett feedback om du tappar för mycket hastighet i luftfasen mellan paddelisättningarna. Då får du också en feedback så du får justera din position i båten eller i hur du sätter i paddeln eller i frekvens, att du kommer liksom över ditt satta gränsvärde. Vi kan även testa med lite studentarbeten med Jonas Wilén och company kring sensorer för längdhopp. För att få, direkt när du gjort ett längdhopp med en liten sensor, så skulle du kunna få din avstamps- eller hoppvinkel då. Vilken vinkel du har utifrån plankan ner i gropen. Direkt efter hoppet om man säger så. Jag har jobbat med segling. Jag samlade din data i realtid. Och där man egentligen sätter in olika gränsvärden. Hur mycket hastighet man får tappa när man gör vissa typer av manöver, om man gippar då till exempel, eller hur, om man är långsam för att komma tillbaka till den hastigheten man hade innan man gjorde manövern. Då är det här lite olika manöver där man ser att man har bytt riktning, om man säger så. Så man har tappat hastigheten, och så kan vi då i det lilla fönstret säga, ja, nu är det innan fönstret och det är tyst, men nu var det för dåligt, och sen kan man få en signal på det då. Och då kommer det direkt ner i liksom en klocka då, exempelvis. Och den här typen av data kan vara lite för stökig för att processera lokalt i en klocka eller en telefon. Och då kan man gå via molnet och tillbaks. Så det är sådana typer av plattformar som vi har jobbat med. Och segling återkommer vi till, för det finns andra applikationer också. Men även sprint. Man kan använda sensorer antingen för postanalyser. Men nu finns det även de här IMU-erna med GPS-mottagare i kombinerat av data fusion, där vi kan skicka datan via eSIM, och då kan vi processera datan och ge direkt feedback på beräknat center of mass när du kör sprintlöpning eller center of mass över häckar till exempel, en väldigt bra key performance indicator, och då skulle du kunna få det efter du har gjort din drill då. Studentarbeten har varit exempelvis då, med hjälp av en IMU accelerometer på handen eller handleden, och sen har vi en app i telefon. Man som tränare då kan stå och filma sin kulstötare i det här fallet. Och sen ser man då när man får ett hack i accelerationskurvan för handen. För det vill man inte riktigt ha då. Och då scrollar man bara till man har hacket, och då ser man den synkade videorutan för just det. Och då får man en bra diskussionsgrund mellan tränare och aktiv.
Och tittar man på den här grafen som är längst till höger i bilden, så är exempel på en bra stöt, den blåa grafen. Där det liksom är mer kontinuerligt, så har man alltid ett litet hack någonstans in där när man sätter ner foten och sådana saker. Medan den, vad ska jag säga, orange-bruna grafen, det är en sämre stöt. Och då kan man synka det i appen och scrolla fram och tillbaka. Och så ser man att det är hacket, och då ser man att men precis innan så tappar du den eller den positionen. Och vidare när det gäller kastgrenar och även då mot segling tänkbart, då jobbar med det som Leine var inne på, lidarkameror som tittar på djupet mycket mer. Och då finns det bra lidarkameror idag som Leine visade i iPhones. Vill man ha lite vassare på lite större avstånd, då kan man sätta upp en lidarkamera och sen jobba med den här typen av posteranalyser som Leine visade. Så det har vi gjort projekt när det gäller kast, men även att man sätter in det i drönare. Så ovanför kastan där så är det en drönare som svävar. Så kan du få en 3D-analys ifrån drönaren på det här, ifrån av vinklar du inte kan. Och då, exempelvis segling, skulle det här då kunna vara. Då har man sensorer på båten, man kan få direkt feedback från det, synkat med en drönare som visar 3D-kinematiken då, och hur personen rör sig förhållandevis till båten. Extrajobb på det här också, om man vill grotta ännu mer som tränare eller som aktiv, så tar man datan och sen så gjorts en visualiseringsplattform där man lägger upp då den här lidarfilmen, och sen så är det som en analysverktyg lite kan man säga i en datamiljö där man kan välja förvalda parametrar man vill titta på, grafer, det kan vara vinklar, accelerationer, rotationer och sådana saker då, utifrån den här datan som kommer från en förhållandevis enkel kamera att sätta upp, men avancerad i sin teknologi då. Och avslutningsvis så är ju visualiseringen en jätteviktig aspekt för kommunikationen mellan tränare och idrottare. Och då hade vi ett annat projekt med Kanotförbundet för att titta på hur skroven rör sig till exempel när man kör. Och då kan man samla in den datan. Sen har tränarna då spesat antal olika parametrar som de vill kunna analysera. Men tränarna vill analysera på olika sätt, och man tittar på data och man tar in data på olika sätt. Så då byggde en student här förra våren en agil visualiseringsplattform där vi kan lägga in sensordata, för den är i stort sett likadan oavsett idrott. Men där man som tränare faktiskt kan säga att vi vill titta på de här 15 olika parametrarna, eller de här 3 parametrarna. Och så kan man visualisera dem på väldigt olika sätt, beroende lite på hur man tar in data, vad man vill visa, hur man vill kommunicera med sina aktiva. Så då finns det lite olika variabler. Så det var liksom som en liten turbopresentation av ett antal projekt som har snurrat igenom. Det finns, det finns en drös sådär. Så att, men en övervy i alla fall av vad vi på KTH inom SUMS pysslar med på dagen. Tack så mycket. Tack för det. Någon fråga till Micke innan vi går vidare? Det blir tillfälle sen under diskussionen eftermiddag för de som hamnar i samma grupp att följa upp. Då fortsätter vi med Jens Fransson. Varsågod Jens. Tackar. Då ska vi se, kan jag få det bekräftat också att ni ser min slide här? Nej, inte just nu. Nej. Nu ska vi se. Nu händer någonting, ja. Det blir bra, tack. Då ska vi se, okej. Jens Fransson heter jag och jag är professor i experimentell strömningsmekanik på Skolan för teknikvetenskap. Och jag är enhetschef för strömningsfysiklaboratoriet som jag kommer tillbaka till här lite senare. Och med den här presentationen så vill jag egentligen bara belysa att det finns expertis och experimentell infrastruktur på KTH för att fördjupa sig just sport och aerodynamik. Det är ju ingenting vi sysslar med dagligdags kan jag tillägga.
gjorde ett exjobb för många år sedan som jag kommer ta upp som ett avslutande typ studie här. Men bara för att inleda så just sportar ju den aerodynamik. Det har jobbats ganska mycket med det genom åren, men dock är jag att förglömma. Man kan ju titta på Jesse Diggins till exempel, längdskidåkare som ni som är intresserade känner väl till. Som vann Tour de Ski i början på året. Det blev ju lite ifrågasatt kanske ju med att Norge som nation inte deltog på grund av pandemin. Men redan samma månad senare då i januari i början på året där, så visar hon verkligen att hon var i form och slog Johaug i Falun då, 10 km skate. Och hon är väl ett ypperligt bevis på att det inte handlar bara om att ha rätt valla under skidorna. Det här går ju att se i spåret. Hon har en speciell utförsåkningsteknik. Kryper ihop som ingen annan. Och det här ger ju resultat och det ser man ju i spåret. Så hon kör ju in väldigt mycket tid i alla utförsåkningar. Så det är väldigt bra bevis eller ja, tydliga bilder när man tittar på sådana här lopp att hon drar nytta av att minimera luftmotståndet helt enkelt. Backhoppning är ju ett klassisk gren, vintersportsgren. Där den här V-tekniken kom till just för att man skulle öka den våta arean kan man säga, det vill säga den area som luften ser för att öka lyftkraften då. Och en duktig backhoppare väger ju ganska lite normalt för att man jobbar ju mot gravitationen. Men sen har de ju ganska stora overaller på sig. Det finns säkert regler om det där också. Men det är just för att man ska fånga upp så mycket luft som möjligt och öka lyftkraften i sin färd där. Det finns ett gäng olika områden här. Man tar utförsåkning där det har jobbats väldigt mycket med senaste åren. Senaste 5 åren bara när man tittar på och utvecklar både material och utformning av material med dimples och annat som gör att man minskar luftmotståndet på skiddräkter till exempel. Och just i Super-G och störtlopp så blir sånt här viktigt för då jagar man ju hundradelar, ofta tiondelar om inte annat. Skridskoåkning, ett exempel med Nils van der Poel som innehar världsrekordet i 10 000 meter idag. Det är en lång distans och där små förbättringar i just dräkter kan göra skillnad. Ett annat exempel är ju Gustav Larsson som ni ser nere till vänster här i Wien. Och det är ju han tog ju silver-OS-medalj i Peking 2008 och det är en bild från ett tempolopp. Tempolopp är lite speciellt därför att man har individuell start i de här loppen. Och då jobbar man ensam mot luftmotståndet så det handlar om att minimera det så mycket som möjligt. Man kan inte dra nytta av någon annan konkurrent som är med i samma lopp genom att ligga bakom och spela taktiskt. Utan här har alla samma förutsättningar. Och det är att övervinna luftmotståndet på bästa sätt. Och sen har vi exempel här med bob. En intressant sport som dyker upp när man börjar tänka på just strömningsmekanik eller aerodynamiken och sport. Det är ju en kälke och sporten, det är antingen 2 eller 4 åkare i en sån här kälke, olika grenar då. Och det här är ju en stuv konstruktion som ni ser på bilden och som många av er är väl bekanta med. Det går att göra ganska mycket på att minska motståndet här. Till exempel ytfriktionen här genom att senare lägga ett omslag från laminär till turbulent strömning till exempel. Jag ser ingenting som kan antyda på att man försöker göra någon förbättring där på de här kälkarna exempelvis.
Om man tittar på luftmotståndet då, så grovt sett så brukar man ju bara dela in det här helt enkelt i tryckmotstånd och friktionsmotstånd. Och summan av det här är totala motståndet. Och uppe till höger här, det man plottar här är ju motståndskoefficienten då, på vertikalaxeln. Och sen så är det förhållandet på tjockleken över längden. Och ni ser en typisk kropp där, en vingprofil uppe till höger där, så tjocklek över längd då. Så det handlar lite om beroende på det här förhållandet då. Om man tar, om tjockleken är mycket större än längden eller om de är av samma storleksordning här, då har man ju typiskt en, vad vi säger på svenska, en trubbekropp. Och om tjockleken är mycket mindre än längden, då har vi en strömlinjeformad kropp. Och de här bidragen då till den totala motståndet är ju ganska stor skillnad. Det är helt olika fysikaliska mekanismer som styr och som man vill då kanske kontrollera. Så för trubbiga kroppar så har man tryckförluster och då handlar det om att en luftströmning släpper från en kropp exempelvis. Så man vill att den ska ligga an kroppen så länge som möjligt för att minimera det här. Om man tar ytfriktion, alltså en strömlinjeformad kropp, skin friction drag här, då handlar det om att försöka bibehålla en jämn och fin strömning över kroppen. Det är det vi kallar för laminär strömning, till skillnad från att ha en turbulent strömning. Och det som händer här, för att bara lägga några sekunder på just ytfriktionen, det är att när det strömmar längs en yta, en kropp, en utövare som gör någon sport eller en bobkälke exempelvis, då har man ju det här ett gränsskikt som indikerar att det är blått här. Så har man en hastighetsgradient, hastighetsskillnad, så man har en hög hastighet, en hög hastighet utanför det här gränsskiktet och sen så antar det är samma hastighet som kroppen nere på ytan här då. Och då får man det här sju-skiktet och det är det här som ger upphov till friktionen. Så ju större den här gradienten är när den kommer ner här, den här tangenten till kurvan här på hastighetsprofilen, desto större blir sjuspänningen och ytfriktionen ökar helt enkelt. Och det här kan man då minska genom att bibehålla laminär strömning. Och då finns det massor med olika passiva kontrollmetoder som är direkt tillämpbart på utövare. Ett klassiskt exempel på tryckförluster och luftmotstånd, det är ju det exemplet med golfbollen. Och här ser man ju vad som händer en golfboll då, som är övre delen här, som har sina ihåligheter, såna här dimples som man kallar det. De här dimples som vi ser, de är ju där för att trigga, alltså att trippa ett turbulent gränsskikt. Det gör att ganska tidigt längs med ytan här så är det en turbulent strömning. Och den gör att strömningen ligger an längre ner här bakom bollen och sen släpper den, det vill säga den avlöser härifrån och bildar en liten recirkulationsregion, i varje fall om man tar det i ett medelperspektiv här. Och det gör att vaken som bildas bakom här blir smalare, den blir mindre. Och det här är typiskt en indikator, så ju mindre vak man har desto mindre luftmotståndet. Det stämmer inte alltid, men det är en bra indikator. Till skillnad då från en slät yta som man ser på undre sidan här av bilden, då får du inte ett turbulent gränsskikt här nära ytan, turbulent strömning, utan den förblir laminär, jämn och fin. Men då är den mindre resistent mot avlösning och den separerar då, eller avlöser från kroppen tidigare, till skillnad från när det är turbulent här. Och det gör att vaken då blir större också och luftmotståndet ökar här helt enkelt. Här ser vi ett exempel. Det här är bara en animering från techscience.com. Golfbollen mot, ja, jämfört med en pingisboll och en slätboll, de är samma storlek. Och här har man lagt till partiklar då som följer en simulering, så de ska ju följa strömningen här. Och här har man då ett turbulent gränsskikt. Vaken blir mindre. Det kanske är
svårt att se, men det man kan se är att i det laminära gränsskiktet när det släpper högre upp, då blir vaken bredare här och man kan se partiklarna rör sig med en lägre hastighet jämfört mot här uppe. Det kan man se. Och det är ju också en indikation på att luftmotståndet är större med den släta bollen helt enkelt. Här har vi strömlinjen. Jens, vi måste komma vidare nu om du kan. Ja, jag vet. Nu var det inte jag som drog över tror jag här faktiskt. Till att börja med. Jag klockade nämligen när jag började här. Okay. Men om vi tar en cylinder mot en vingprofil till exempel. Det är lite spännande. Här har vi ju som sagt en trubbig kropp. Luftmotståndet är stort. Det är tryckkrafter som bidrar. Här har vi friktionskrafter. Så här är tjockleken 35 gånger diametern på den här bollen eller vad du vill kalla det. Tvådimensionär kroppen cylinder då. Och faktum är att luftmotståndet är samma på de här trots att vi har en så mycket större kropp här. Så det går att göra ganska mycket med formoptimering bara. Jag kan ta en avslutande slide här bara som beskriver strömningsfysiklaboratoriet lite grann här. Vi har en gott rykte om att göra mycket bra, inte gott rykte internationellt att göra, ska jag säga, att göra mycket bra och noggranna mätningar med stort fokus på validering och repeterbarhet. Så med det kan jag avsluta här kanske. Mm. Tack så jättemycket. Någon snabb fråga till Jens? Annars så kan ni fortsätta att ta frågor i chatten så kan Jens svara medan vi lyssnar på nästa talare. Men någon fråga så här? Nej, då, tack så jättemycket Jens. Då går vi vidare med Magnus Jansson. Varsågod Magnus. Tackar. Jag hoppas att ni ser min presentation. Ser ni presentationen eller? Nej, ja, inte. Det syns bra. Okej, jag är professor i signalbehandling vid KTH så därför tänkte jag prata om signalbehandling av data från tröghetssensorer och ge lite exempel då hur det kan användas inom idrott. Så det ligger ganska nära till vad vi redan har sett prov på. Men jag tar avstamp från forskning då, som några av mina kollegor gjort för cirka 10 år sedan när de utvecklade något som kallas den smarta skon. Och killer-applikationen där var inte sport utan positionering av brandmän. Just för att de ofta opererar i situationer där man inte kan använda GPS då för positionering. Så hela systemet bygger på att man använder såna här tröga sensorer eller IMU:er som vi har sett tidigare. Då, som mäter acceleration i 3 dimensioner och rotationer då, kring de här 3 axlarna. Så från det så får man ju kunskap om rörelsen. Och på den tiden så fanns det inte så mycket kommersiella små sensorer, men numera finns det det. Men på den tiden så byggde de sin egen sensor, dels för att det inte fanns, dels för att man gärna vill veta vad som finns i de här burkarna så det inte bara är en svart låda. Den smarta skon var egentligen den här smarta sensorn då, tröghetssensorn, som man satte fast på skon. Och då behandlar den här datan från sensorerna, omvandlar dem till relativ position och relativa riktningsförändringar. Och den där informationen kan man sedan då skicka upp till en smartphone eller laptop eller dylikt för vidare analysering och visualisering. Så det här systemet har ju utvärderats då, bland annat för rökdykare som vi såg exempel på, men också i andra applikationer. Och för att ge ytterligare exempel då på användning så gjorde vi en väldigt kort försök med datainsamling under löpning. Bara för att se vad vi kunde få ut för data. Så vi lät 2 olika löpare springa under liknande premisser. Och titta på bland annat då löpstegsprofilen. Så vi ser sensorns höjd över marken. För konsekutiva steg över den här cirka 100 meters löpsträcka. Så vi har löpar 1 då, som är elit, eller före detta elit. Vi kan kalla henne Malin Evelöv.
Och så har vi löpare 2 då, som är motionär. Vi kan kalla den Magnus. Så tanken var bara att se vad vi kan få fram för data, inte att göra någon djupare analyser, utan vi ser här vi har 2 olika typer av löpare och man kan faktiskt ganska tydligt se skillnader då. Som Malin till exempel har högre hälkick och en flackare isättning av foten då, som indikerar en framfotslöpare. Medan Magnus motionären här har en mer häl isättning då. Så det här är ungefär, de här siffrorna stämmer inte riktigt för det är någon skalfaktor fel tyvärr. Men man kan se kvalitativt att man får en höjning här som indikerar hällöpning. Så om man bara går så ser de här profilerna helt annorlunda ut naturligtvis. Och springer man i backe så ser det också lite olika ut. Så uppförslöpning är övre raden här och nedförslöpning på den undre. Så vi ser att även Malin här har lite tendenser till hälisättning just i nedförslöpning då, som en inbromsande löpning. Så sån här typ av data har man ju tidigare studerat och gör i dagsläget också, men mestadels i laborationsmiljö och med mer komplicerad utrustning. Till exempel i Lainis rörelselabb. Men med de här tröghetssensorerna och smart signalbehandling så kan man få ut det här närmare verksamheten i vanliga tränings- och tävlingssammanhang. Som vi också såg exempel från Mikaels och Lainis presentationer. Mer nyare uppdrag här var ett exjobb som vi gjorde 2019. Tillsammans med Johan Harmenberg som tog OS-guld 1980 i Moskva. Så här var syftet då att försöka utveckla mätmetoder som är specifika för fäktningssituationen. Det skulle man kunna använda då som antingen som standardiserade fystest om man vill utvärdera och jämföra olika fäktare. Eller framförallt då kanske för att utveckla träningsmetoder och strategier i sin fäktning. Att faktiskt mäta det man tror sig är bra i den situationen. Så i det här extrajobbet så utvecklar vi ett test då, som består av att vi monterar den här sensorn, tröghetssensorn vid handtaget och på en värja. Och sen satte vi upp en fotboll i en tygkasse och hängde upp i ett snöre från taket som man då skulle stöta till. Så i början av testet så fäktar den stilla och sedan gör olika slags utfall mot den här bollen. Och stöter till den då. Och när en fäktare gör en stöt så gör den typiskt då en armsträckning, sträcker ut armen. Och samtidigt då ett utfallssteg eller flera steg eller springer in en stöt. Så det är de typen av rörelser man kanske vill titta på. Så till exempel då, vad är maxhastigheten i den där rörelsen? Och tiden 0 här är då tiden vid stöt. Så vilken maxhastighet har man och hur nära kommer den stöttillfället? Och vad är kanske hastigheten vid stöten? Och liknande med accelerationen då. Vad är maxaccelerationen och när inträffar den i tiden? Och det här kan man göra då för enskilda rörelser, kanske bara en armutsträckning, ett steg framåt med sträckt arm eller den kombinerade rörelsen då. Så kan man titta på hur väl man koordinerar de här 2 rörelserna. Så det är några exempel på mått som kan vara intressanta i fäktningssituationer då. Ja, så i exjobbet så tog man fram en enklare mjukvara bara där man också tittar på lite andra mått men av liknande karaktär. Så exempelvis hur långt är det här utfallet och så vidare. Så det var några exempel på ytterligare exempel då på hur man kan använda tröghetssensorer i nära verksamheten. Så det var allt jag tänkte säga. Ja, då har klockan slagit 14:10 och Gunnar är snabb på chatten och säger välkommen tillbaka. Toppen.
Och jag hoppas att ni kanske båda har fått en kopp kaffe eller te eller vad nu era preferenser är och har hunnit titta på den där lilla golfsnutten eller filmen om golf. Och alldeles strax så ska jag släppa in Håkan Karlsson, men jag undrar om vi först har Jonny Eriksson med oss, Jonny som är coach i golflandslagen och möjligtvis är lite förberedd på att det kan komma en fråga till dig, Jonny. Ja då, jag är förberedd, absolut. Det låter som du är på språng. På väg från kaffet, ja det är strålande. Vi har ju tittat lite grann på vad Trackman har betydit för golfen och jag hade några frågor till Katarina där som pratade om att kanske framförallt så var det så att Trackman har lyckats visa saker som ögat inte kunde se. Håller du med om det? Ja, absolut. Vi gissar ju mindre och vet lite mer helt enkelt. Ja. När man nu då har det hjälpmedlet och som tränare, coach eller förbundskapten ska blicka framåt, vad är liksom nästa steg? Om du fick önska fritt, vad skulle du vilja se att utvecklingen innehöll framåt? Nej, men det som jag ser nu hos flera av de här forskarna är ju precis det vi är ute efter. Att kunna använda vår telefon eller iPad rakt ut i tävlingssituation. Mm. För nu står vi i labbet hela tiden i princip. Och vi kan se tendenser och vad vi tror kommer hända. Sen när stressen slår på, det blåser i ryggen, det är nedförsbacke, uppförsbacke. Det blir konsekvenser med slaget. Vad händer i beteendemönstret då? Och vi har framförallt så är det ju skadegrejer som vi ser som funkar då. När vi står i Trackman och slår det i fina bollflykter. Vi ser ett bra rörelsemönster. Och sen så sätter vi ut spelaren på bana under stress. Så är vi tillbaka till det gamla rörelsemönstret. Ja. Och i golf då så har vi ju svårt att vara på plats hela tiden. För det är så stora ytor. Mm. Så jag blir ju extremt exalterad här när jag lyssnar. Närmare verkligheten helt enkelt behöver vi komma. Absolut. Absolut. Spännande. Tack för det. Jag släpper dig Jonny och så kollar vi om vi har Håkan med oss, det tror jag. Jajamän, jag är här. Hör du mig? Ja, helt perfekt. Hur är det med orienteringen i nära verkligheten eller? Ja, men det blir nog lite mer mindre nördigt och mer nära verkligheten nu hoppas jag. Så får vi se om det är på rätt nivå och vi kan jobba vidare för ännu mer tekniska orientering framöver. Spännande. Du får ta vid. Varsågod. Ska du dela skärm sådär så får vi se vad du har att bjuda på. Ja, men jag provar så får du göra tummen upp om det funkar eller ej helt enkelt. Det ser mycket lovande ut. Yes. Gör du det? Perfekt. Ja, kör på. Ja, bra. Ja, men tack för att jag fick komma hit och prata lite eller sitta framför skärmen och prata lite om. Jag fick ju rubriken tilldelat av Peter, hur vi revolutionerat vår idrott med hjälp av teknik. Så det tänkte jag prata lite kring vad som har hänt inom vår idrott med hjälp av teknik. Och även lite saker som vi har varit inne och nosat och tittat på för att kunna utveckla vår idrott ännu mer framåt. Och några idéer på slutet om saker vi skulle vilja göra. Så får vi se om det finns napp någonstans eller några frågor och funderingar som ni vill skicka med. Så nu har jag bytt i bild, Peter. Funkar det eller? Så har vi det checkat också. Det här långt är tekniken fantastisk. Grymt. Ja, men innan vår teknikrevolution då. Ni har väl alla kanske en relation till orientering på något sätt. Man blir tvingad på skolidrotten och springa en bana ute i skogen och så vidare. Men det har hänt en del grejer. Men bara ta ett kort tillbakablick på det som var innan teknikrevolutionen så såg det väl ut ungefär så här att man sprang ut en sväng i skogen och så kom man tillbaka och någon antecknade en sluttid som man fick på sin bana. Och det var väl ungefär så där mycket som man visste och man hade att luta sig mot när det gäller liksom vilken prestation har jag gjort nu. Jag fick reda på min coach att ja, men du har 3 minuter efter Kalle, träna mer nu och bli bättre. Och så visste man inte så mycket mer vad som verkligen har hänt ute i skogen och hur man ska kunna påverka sin prestation till någonting bättre. Mer än att träna mer. Men där har det hänt väldigt, väldigt mycket då. Och den första delen i den, om man nu får kalla den teknikrevolution,
Det kommer ju när man i alla fall börjar kolla på sträcktider. För orientering stämplar vi vid kontroller längs med en bana och ska ha en så bra sluttid som möjligt. Men första steget var ju då att analysera varje sträcka. Hur lång tid tar det mellan varje kontroll? Och det första som hände var ju då när de här sportklockorna kom. Och man kunde ta egna mellantider, trycka på klockan och så få en tid mellan respektive kontroll. Det blev att man kunde ställa sig tillsammans med polarna efter orienteringsloppet och jämföra att ja, men till tredje kontrollen hade jag 2.10 och du hade 2.30 och så tittar man på kartan tillsammans och försökte analysera varför. Så man fick lite data och kunde liksom utbyta data tillsammans med sina närmaste vänner. Så. Det där utvecklades till en nivå till. Och egentligen den första innovationen som har gjort att vi har mer underlag för att faktiskt kunna analysera vad som händer under ett orienteringslopp. Och det var ju egentligen när den elektroniska stämplingen kom. Och ni ser en bild där på vänster sida. Så numera är det inte som det var i skolan att man stämplar med de där stiftklämmorna och så vidare. Utan nu så är det elektronisk stämpling och man har ett litet chip på handen och sveper över en kontroll. Och så registreras det då att man har varit där. Och det här möjliggör ju att vi kan samla väldigt, väldigt mycket data. På olika lopp och man kan mycket lättare jämföra än att leta upp kompisarna efter målgång och jämföra sträcktider så. Utan det här finns ju då såklart på nätet och man kan kolla det. Och det till höger är från ett program som heter Windsplit eller Windsplit Pro som alla orienterare använder idag skulle jag säga för att analysera sina prestationer efter ett lopp. Och då är det ju ja, alla sträcktider med alla som har tävlat på den banan eller i den klassen kan man jämföra helt enkelt. Och sen ställa in olika inställningar för att ta reda på liksom fakta utifrån hur loppet har varit på respektive sträcka. Så just den här inställningen som jag framför er nu så ser man att de som är lite lila markerade kontrollerna, det är där man har bommat. Och där det har ställts in på, jag tror det är 20% över den hastighet man har i genomsnitt på hela banan jämfört med de andra, då får man en bomtid och en liten lila markering och då blir det jätteintressant att veta, men varför har jag en bomtid där? Vad har jag gjort? Titta lite mer just på den sträckan för att kunna lära sig, men också åt andra hållet, här var jag faktiskt snabbast av alla på den här sträckan. Varför var det så då? Så vi får lite mer fakta för vi delar upp loppet i mindre delar och det ger oss mer underlag till analys. Och de här programmen har blivit väldigt utvecklade och det finns massa olika algoritmer bakom och massa olika inställningar man kan göra för att verkligen grotta ner sig i data när det gäller sträcktidsanalys. Några exempel, här kan man se en graf där man jämför sig med idealtiden, alltså slät linje högst upp i den här grafen, det är bästa sträcktid på varje sträcka och så ska man ju då, om man springer bra förhoppningsvis ha så platt kurva som möjligt och man kan på ett ganska överskådligt sätt se loppets utveckling och sin egen prestation i förhållande till andra man väljer och vill jämföra sig med. Man kan också titta på olika sätt på prestationsindex, hur jämn man har varit genom ett lopp. Har man här till exempel som den blåa kurvan, Natalia Gempele från Ryssland. Hon har sprungit ett väldigt bra lopp kan man se på den här grafen för att hennes kurva är väldigt hög, jämn och fin. Och liksom, hennes sträcktider är ungefär på den nivån hon har. Hon har gjort ett väldigt bra lopp. Medan Tove Alexandersson och Simona Ebersold här. De har lite mer böljande prestationsindex. Och då kan man tänka att de har gjort, ja, men i Simonas fall, den gröna linjen, ganska stort misstag på någon kontroll där de presterar väldigt dåligt. Och i Toves fall har hon gjort några dåliga sträckor här. Där hennes röda graf går upp lite mer till vänster. Men samtidigt ser man att hon har en väldigt hög fart. Så när hon presterar på sitt bästa och gör bra sträcktider, då är hon klart överlägsen de andra två. I och med att hennes kurva är mer till höger och så vidare. Men massor typer av analyser man kan gå in och titta på efter ett lopp. Jämfört med andra. Man kan också få ut data över en hel säsong. Man kan titta flera säsonger tillbaka i tiden och faktiskt kolla. Har jag utvecklats på olika områden i min orientering. Hur ser min bomfrekvens ut? Ja, men den är på 1,3% nu. Förra säsongen var den på 1,6. Ja, men då har jag kanske utvecklat. Så vi har tittat på olika delar i en prestationsanalys. Till exempel del av banan. Hur presterar jag i första delen av banan? Mellersta delen, sista delen. Är jag bättre på längre sträckor eller kortare sträckor? De som är mest avgörande och så vidare. Allt för att få mer analys för att utvärdera sin prestation. Så det var egentligen första steget i vår tekniska revolution. Nästa grej då som revolutionerade vår idrott, det var ju GPS-analys som ger oss mycket mer fakta
än att bara liksom gå in på sträcktidsanalysen. Här kan vi se vad som händer faktiskt i verkligheten på sträckorna också. Vi kan jämföra med varandra och vi kan förstå mer vad som verkligen hände. Det är inte alltid man vet när man var ute och sprungit orientering, utan då kan man läsa in sitt GPS-spår från GPS-klockan efteråt och se vad som händer. Och på större tävlingar och på alla träningar med landslag så springer vi alltid med live GPS, så att vi direkt när man kommer tillbaka till bilen eller till arenan kan titta på vad man faktiskt har gjort, eller man kan springa flera slingor och göra en analys. Så här till höger ser vi ett exempel på första sträckan på VM här, där man ser att Megan från Storbritannien hade en mer lyckad resa än Hassan från Egypten. Megan sprang i 3 minuter och Hassan i 72 minuter. Och då kan ju Hassan se var hon var någonstans. Så det där har lärt oss jättemycket och vi har lärt oss förstått vad som verkligen händer. Här är en skärmdump från en uppspelning från ett världscuplopp i Idre. Och här ser vi att Tove Alexandersson, som är den röda linjen, hon har gjort ett misstag till den 15:e kontrollen och tappar ledningen. Hanna Lundberg och Simona Ebershold har smitit om henne. Man kan förstå hur hon har tänkt. Hon kan själv gå in och analysera efteråt. När hennes röda linje går här, kommer hon fram till den här lilla sänkan och gropen. Förmodligen så tror hon att hon är här uppe, där jag pekar på skärmen nu, strax nordöst om kontrollen. Och så springer hon neråt för att försöka hitta stenen här. Hon tror hon är där. Hon hittar ingen sten och vinklar uppåt och förstår att och ta kontrollen. Så vi kan åskådliggöra det som händer och sker på ett helt annat sätt med hjälp av GPS. En kort uppspelning på hur det kan se ut för att skapa en förståelse för hur det funkar med GPS-uppspelning. Kan vi få en bild på vänster där? Går de ändå? Ja. Gravidor där precis. Går de lite förbi ändå? Gör de det? Ja, det gör de. Oj! Ja, det gör de! Oj, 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 vilket dröm! Ja, vad är det som händer? Vi kan följa det här på ett bra sätt nu mer när vi har GPS. Och för utveckling av vår förmåga att springa bra i olika terrängtyper så använder vi det här också väldigt mycket i vägvalsbedömning. Här är en orienteringssträcka där ni ser att det går olika färgade linjer och står namn på olika löpare där då. När vi kommer ny till en terräng så är det svårt att förstå vad är den bästa vägen mellan två punkter. Hur långt kan jag springa runt, till höger eller vänster? GPS-analys, när man kan titta efterhand på det, ger oss mycket mer fakta och lär oss förstå hur vi ska prestera som bäst i olika terränger. Så det är ett sätt att använda GPS. Man kan också dela upp sträckor. Här ser vi framför oss en väldigt brant backe. De här bruna linjerna symboliserar kupering. Så det är en väldigt, väldigt brant backe. Och jag har lagt 4 löpares GPS-spår mot varandra här då, för att se kapacitet i uppförslöpning just på den här delen av sträckan, så får vi ganska mycket fakta hur det ser ut, och man kan ju dela upp i princip hur som helst i olika typer av program som har utvecklats för att analysera i detalj vad som verkligen har hänt med hjälp av GPS-data. Så det är det. Tredje steget är ju sen då, ja men vi vet vad som har hänt, men vad har vi gjort egentligen? Hur ska vi analysera vårt beteende? Vår idrott är ju sån att vi är ute i skogen och springer. Det finns liksom inga kameror på fotbollsläktaren eller möjlighet att sätta kameror på friidrottsarenan eller simbassängen på samma sätt, utan vi har ju olika arenor varje gång och ute i skogen och springer. Och då har ju kameraanalys varit någonting för att titta på det i vår sport också. Och först när de här GoPro-kamerorna kom så satte man en sån på huvudet och försökte se lite hur ens kartläsningsfrekvens ser ut. Försöka förstå lite vad man tittar på, vad som händer när man blir kapplöpt av en annan löpare och så vidare, för att titta på sitt eget beteende. Det vi jobbar jättemycket med nu och kommer ganska långt med i landslagsverksamheten är att använda 360-kameror och filma alltså hela orienteringslopp eller delar av orienteringslopp. Jag får ju anställa väldigt snabba tränare till landslaget också som ska hänga på våra landslagslöpare och filma. Men det har vi lyckats gjort, så att vi har ganska mycket filmer på våra löpare och de kan få det. Det tankas över till en iPad direkt efter sin träning. Kan man sätta sig med en iPad och titta. Ja, men så här såg det ut när jag sprang i skogen. De här sakerna tittar jag på. När det där hände, när jag gjorde den bommen, när jag såg på GPSen och minns att jag gjorde ett misstag. Då kan man faktiskt titta med 360 graders vy på vad som har hänt.
och hur man har betett sig, vilket har varit väldigt intressant. Eller jag skulle kunna säga det där också, att nästa steg där för att fler skulle kunna göra den här typen av analyser och använda kameror, det är ju att ha med sig 360-kameran själv. Så vi har provat lite med selar och satt den på ryggen eller på en hjälm eller så vidare, för att kunna ha med sig en 360-kamera och själv kunna tanka över det till en iPad och kunna göra de här analyserna efter. Så det är väl något vi är i startfas med. Jag tog med den här bilden också lite för att knyta an till det här med analys av detaljer, att det är lätt att det kanske blir att man bara stillar sig blind på detaljanalys med hjälp av data, men det här är en process som många av våra löpare använder sig av, att inte glömma bort liksom steg 1 och steg 3, dels att själv göra en analys av utifrån sin egen målsättning och vad som har faktiskt har hänt in i ens huvud under ett lopp, att ta sig tid att göra det innan de aktiva går in på detaljanalysen med hjälp av teknik och data, och inte minst sen, ja men vad gav det här då? Det var inte bara coola grejer, utan vilka små förbättringsområden ska jag i projektform bygga vidare på för att bli en bättre orienterade. Så det var lite kring prestationen, kring det tekniska. När vi kommer till fysiologisk träning så har vi haft ett ganska långt samarbete i många år med en idrottsteknologpartner som heter Silicon Valley Exercise Analytics. Vi har använt deras verktyg och app som heter Athlete Advisor, och löparna har skattat självskattningsskalor inom olika områden, allt från träning till mental stress till kost och så vidare. Vi gör också kontinuerligt ihop med vårt kompetensteam olika typer av mätningar. Kontinuerlig mätning av blodsocker, såklart GPS-data, blodprov, titta på sömn och så vidare. Och har nu i samarbete med Svexa, som de heter, på gång ganska spännande saker för att analysera all den här datan och se korrelationer för att kunna individanpassa träning. Så man inte tränar för lite men inte tränar för mycket, för att skapa bättre prestationer och minska risk för överbelastningar och så vidare. Så det finns en del ganska spännande data man kan ta fram när man tittar på de här olika parametrarna och mäta det. Och ja, vi har duktiga kompetenta forskare runt omkring vårt landslag skulle jag säga, men vi har också ett stort accept från våra bästa löpare. Det här är Tove Alexandersson som tycker det är väldigt intressant att vara med den här typen av forskningsprojekt för att lära sig hur kroppen fungerar och optimera träningen ännu mer i sin prestationsutveckling. Två korta exempel på saker som vi har varit inne och nosat på men inte tagit vidare. Det ena är eye tracking. Att vi helt enkelt har på oss eye tracking glasögon när vi springer orientering. För att kunna helt enkelt filma var vi tittar på en orienteringskarta och hur vårt beteende ser ut. Kan vi ta reda på vad som händer i den processen, egentligen grundforskning inom orienteringsteknik, och försöka förstå, ja, men när jag väljer väg, då tittar jag på kartan på det här sättet, vad händer när jag blir stressad, vad är ett annat beteende i min beslutsprocess och så vidare. Så det är en del vi har tittat lite på. En annan sak som vi också har tittat på är effektmätning. Vi har satt på så här strydmätare på skorna och analyserat lopp utifrån det. I det här fallet är det en knockout-sprint där man då möjligen kan se analyser av, för att ta fram egentligen pacing-strategier för lopp. Gick jag lite för hårt? Fick jag ut lite för mycket effekt i början av loppet och hade inte krut kvar till slutet och så vidare. Så där var också titta lite. Potentiella saker som man skulle kunna göra framåt. Och så när jag bara lyssnat runt lite med både löpare och ledare och resurser vi har på förbundet. En sak som är intressant för oss att titta vidare på är robusta algoritmer för GPS-analys. Det är lite för osäkert just nu för att göra riktigt bra analyser, men också för att kunna visa upp det till exempel i TV. Så problematiken där, att det inte alltid stämmer och att det är känsligt för hus i städer och så vidare för att kunna följa löparna på ett bra sätt. Det är en utmaning vi har. Vi har också börjat skissa på ett projekt att ta fram en matematisk liksom uträkning av bästa vägval på en orienteringskarta. All information finns ju egentligen där på kartan. Kan man göra en algoritm, kanske på sikt liksom med hjälp av mycket data få räkna ut vad som är bästa vägvalet för respektive person på sträckor. Och där har vi en projektbeskrivning som redan är framtagen på engelska. Om någon mattenörd vill sätta tänderna i så är man välkommen att höra av sig. En annan sak som skulle revolutionera vår idrott framåt är ju att få mjuka digitala
kartor helt enkelt. Att ha läsplattor som man kan springa med och vika och zooma in och zooma ut på och kunna tillföra mer information efterhand. Och helt enkelt springa orientering eller fjällvandra med en digital smidig läsplatta som man också kan ha full fart. Sen har vi tittat lite på den här klockan med live GPS. Skulle vara intressant för oss också. Just nu, visst, man kan springa med mobiltelefon eller en live GPS-enhet. Men jag ser framför mig att det vore väldigt häftigt att kunna följa sina ungdomar bara med en klocka. Eller att vi på ett O-ring skulle ha live GPS på allihop. Och för att få till det med GPS så finns det också en sån infrastrukturell sak kanske. Med att mobiltäckningen behöver bli bättre i större utsträckning. Så det här var några exempel på saker som man skulle kunna titta mer på. Och sen för att avsluta bara, för att citera Jakob Hård här, att det har inte bara revolutionerat vår idrott utifrån ett liksom prestationsutvecklingsperspektiv, utan den här teknologirevolutionen har ju också revolutionerat orientering som tv-sport. Att orientering idag är inte som när man sprang vilse på jumpan, och det är inte som när plexat och väntade ensam i skogen, utan det är en jäkligt spännande tv-sport också. Ja. Så det här är då en utlysning inom det här Digital Future som ni ser. Och den är öppen till 1 december. Och det här är ju kanske just sådana projekt som vi även själva skulle komma igång med, att visa upp någonting, visa upp en möjlighet för att experimentellt utvärdera den här möjligheten, för att sedan kanske se vad är de mer vetenskapliga frågorna som är lämpliga att fördjupa sig i forskning på KTH eller på RISE. Och vad är sånt som lätt går att ta till sig och kanske mer produktifiera eller vidare utveckling för tillämpning inom idrottsgrenen. Så fick ni några idéer här som ni tror att det här skulle man nog ganska snabbt kunna gå vidare med, till exempel utifrån den tekniken som ni sett presenterad från KTHs sida, så ta kontakter här och titta på den här. Jag ska lägga den här länken också i chatten. Så det är väl det konkreta sättet att hitta finansiering för att faktiskt komma igång. I alla fall för KTHs sida så är det så att vi har väldigt lite egen finansiering, utan allt samverkan bygger på att vi kan hitta någon extern finansiär. Och det ni ser här, det är en del text, men det är inte en väldigt märkvärdig ansökan att få till. Och det är hyfsat finansiering här. Projekten kan löpa under 2 år och finansiering är 1 miljon kronor per år. Så maximalt 2 miljoner. Så det går att göra en hel del på de pengarna. Så det är ett exempel. Sen är det ju alltid intressant i det här sammanhanget att titta på Vinnova. Och just nu så ligger det ingenting som är helt klockrent för idrottsområdet. Det jag kan hitta är ju inom hälsoområdet, som kanske några av er, eventuellt paramedicin eller ni som ligger mer mot motionsidrotten, skulle kunna finna att det kan vara någonting som kan passa er. Det är väl det som jag hittar för närvarande.